Tjena Max Nyman och välkomna till en ny Scrap Mechanic-video. Vi har Toffe med oss här igen. Hallå eller? Det är så att vi har gått hela vägen hem och vi har inte gått hela vägen hem. Vi har försökt gå hela vägen hem, men vi hittade något i vägen. Och som ni kanske minns så hade vi en liten skate-tävling sist och det blev en draw. Så att vi fick dela på allting och det blev inte så jävla bra. Ingen av oss blev riktigt rik, så vi var liksom inte riktigt nöjda med pengarna vi fick och så vidare. Så, vi tänkte att vi skulle gå hem och då hittade vi det här på vägen hem. Det står, alltså, vad fan är det här? Ja, exakt. Det står free money här. Väldigt bra stavat också. Och jag tror på detta. Alltså, vill vi ha gratis pengar så måste vi gå in i den här grejen där borta. Ja, men det står ju där. Ja. Alltså gratis pengar. Helt legit. Ja, exakt. Och blinkande pilar. Vem kan tacka nej till blinkande pilar? Ja, exakt. Och det är på en lastbil också så de måste snutta den här. Liksom, så att... Det är klart, taget. Ja, fan. Jag tror definitivt att det är ett bra val. Så jag klickar på knappen och så går vi in här och sätter oss. Och så får vi se vad det är. Oj, vad är det som händer nu? Ja, nu är det gratis pengar. Ja, gratis pengar! Gratis pengar! Gratis pengar! Åh, jävlar ja! What? Vad är det här för ställe? Skojar du eller? Det verkar som att de vill verkligen att vi ska sitta i ett säte på den här bilen här. Vad är det som får dig att tro det? Ja, jag kan vet det inte, kan vara den här blåa pilen. Och det kan också vara att du har typ en toalettsits i ditt inventory som kanske ska sitta på den här bilen så vi kan åka tillsammans. Jag tycker att den sitter skitbra där bak. Det tycker jag med. Ordagrant. Oh shit, det kommer fram time. Vad fan är det här, ett race eller någonting? No! Jävla vad dålig bil nu. Men fan, men race då? Ja, vi vann. Och vi har en publik. Nej, och de klappar åt oss. Ja. Och det, vi vann också. Åh jävla, vi vann ja. Vad i helvete är det här? Kan det här vara liksom något kanske challenge mode som kommer ut i den sista uppdateringen och sen uppdateras ytterligare i en nästa uppdatering så att det blir fina väggar och så vidare, och som vi också det testat en video tidigare. Det kan jag aldrig tro. Jag vet ingenting om det här. Och här har vi en judge också som kollar hur bra det går för oss. Du, han ser sträng ut. Han ser jävligt sträng ut. Undrar om han har spelat på en gitarr någon gång med strängar. Jag tror det. G-sträng. Och på den här sidan har vi vad vi får använda i den här challengen. Så här ser vi att vi har ett hjul och en bearing. Och då kan det ju faktiskt bearing vara så att det kanske ligger sån i den här kistan. Det gör det. Jävlar i mig du. Jävlar vad jag är bra på att gissa över detta. För jag har absolut inte kört detta lite förut. Så jag tar de här grejerna. Och i princip det vi ska göra är ju bara sätta på hjul och en bearing. Våran bil saknar hjul. Ja, exakt. Den har försämrats av någon anledning. Någon saboterar den. Kanske bara för att jag svängde och kraschade i sista. Men... Ja, och så dig, borde alltså du ha en stol i ditt inventory av någon anledning. Jag tror jag har en skitstol som jag kan sätta här bak. Bokstavligen skitstol. Ja. Och så kan vi... Oj, jävlar, det var ett hål där ju. Fan, ja, du dödar mig inte här nu. Nej, jag ska inte göra det. Åh, jävlar, vi vann, du! Ja, men, publiken jävlar igen! Ja. Oj, nu satte den fast den där. Ja, okej. Okay. Ja, next. No. Nej. Okej. Mörd oss inte. Okej, okay, så jag tror också att det är så här att om vi inte vet hur kartan är riktigt så finns det en jättefiffig maskin här som visar oss hur kartan är. Så man kan gå in här. Och nu ser vi att vi har två hinder där som vi ska förbi. Me likey. Så helt enkelt, vi har inga nya delar. Men vi har... inga delar i kista heller. Och vi har en bil. Okej, sätt på din toalett. Men du, kan den här svänga då? Oh no! Alltså, jag kände mig, jag blev liksom så här. Jag tänkte du Mr. Bean när jag såg de här movesen. Men det känns så jävla Mr. Bean. Okej då. Den här bilen verkar inte kunna svänga, vilket jag kom på. Ja, du kom på. Så ja, vi kopplar in den här jäveln. Oj, nu kopplar vi ur den tillsammans. Okej, och så säkert switchar den här för de är alltid fel. Okej, så. Och så jag sätter du på en toalett, tror jag. Jag har en skitstol som jag tänkte sätta... Ja, men du kan ta skita lite i den. Nej. Där tänkte jag sitta. Tänker du spola om du åker ut den? För då har du skit i den. Nej! Ja, du spolar ju! Så, jag har inte spolat.
Har du inte? Det var halt, det var halt. Åh jävlar, den här publiken för den här lätta grejen. Jävlar, man måste vara lätt imponerande. 11 sekunder, det var inte bra. Det var inte bra. Nu är den inkopplad, men nu är hjulen inte inkopplad. Och det finns ingen motor. Vilket vi kan se här, att nu har vi fått en motor. Men hur är banan, undrar ni kanske då? Jo, det finns en liten backe och två rötna hinder och en backe till. Värdelös bana. Men det går ju inte utan motor. Nej, var exakt. Därför tar vi och sätter en motor här som fanns i lådan. Och så tar vi bara och kopplar in den. Fast du måste göra någonting, så du får koppla in den. Jag vet inte hur man kopplar in saker och ting. Nähä. Tror jag. Okej. Okay. Ja, fast om man är noggrann så vet man att man ska vrida de här hjulen. Ja, och är man extra noggrann så vet att jag vred ett av hjulen. Så att nu vred du fel igen. Ah, det är det samma sak igen. Okay. Vem är du vred? Nu är det rätt. Jag måste ha en skitstol på. Och är man noggrann så kanske man vet att man ska höja motorn till någonting så att det går att köra. Perfekt. Är du nöjd nu? Ja. Wow! Mamma, du är inte typ för mycket. Ja, men, det är lugnt. Det är en sportbil, okej? Okay? Ja, men sportbil välter inte över fram. Vi måste ha lite så här skenar och grejer, du vet, för att hålla oss på marken. Det var fan, det var precis att det där gick. Ja, det gjorde vi bra. Det är 15 sekunder, 7 innan. Ja, det var skitbra. Det var. Men den här domaren håller ju käft, så han måste ju vara glad. Ja, han är så jävla tråkig den här. Okej, vi kollar vad fan det är för bana. Okej, så vi ska åka i ett stemsite-märke. Tvärtom. Nu. Fast, ja, nu måste vi ändå tänka till lite grann. Nu står det att vi har trä här och en bearing i mitten. Och vad jobbigt att det är ocentrerat de här. Ja, så in i helvete. Ja, så det måste betyda att vi ser en dålig bil. Okej, så jag tar trät, du tar bearing och hjulet. Åh, man kan inte sno bearingen härifrån. Nej. Det var ju tråkigt. Och så tar vi och lägger till en liten kladdink. Och sen en liten whoop. Och sen en liten kladdonk. Och sen kladdonk. Och kanske bearingen så här under. Ja, för vi måste ju kunna svänga med grejerna. Exakt, och så. Sen kanske det behövs lite bearings. Och sen kanske det behövs lite hjul. Så det här, teamwork. Perfekt, och så kanske den här behövs kopplas in den här. Och sen kanske de här behövs vridas en gång. Och sen är den ju klar i praktiskt taget. Så nu är det bara att sätta på skitstolen. Exakt, den är aldrig klar förrän skitstolen är på plats. På snedden ovanför det hjulet. Jättefin placering av din skitstol. Det kan inte bli bättre. Fan, skit ner dig. Eller nej, inte nu. Den här bilen var bättre än deras bil. Ja, vi kom i mål. Ja, de är applåder. 12 sekunder, vi fick det bättre än vad deras bil hade. Det här kan ju aldrig bli bättre. Åh jävlar, vad brandpacker det var nu, du. Jag kan inte hoppa upp här, du. Får vi thrusters? Nej. Vi får en elmotor. Det är allt. Ja, men deras bil är ju redan byggd. Okej. Då är det lugnt. Ja, då kan vi bara sätta ut en elmotor. Tror du den här fixar det? Ja, det måste den göra. Vi har ingenting annat. Vi får inte bygga någonting annat. Men kan man inte riva den här, då? Om det skulle gå åt helvete, kan man inte ta sönder den? Jag har ingen aning, faktiskt. Därför sätter jag en skitstol här fram. Ja, men det är bra, för att de har ju stora hjul där fram. För att den ska hålla vikten där fram så att jag kan glida med upp för backen. Det är det som är liksom grejen. Mer vikt fram. Så jag tror att det här kanske fungerar. Oj, jag har inte kopplat in motorn till sätet. Och jag tror att det är nog bra om vi har motorn ganska lågt. Så jag sätter den på ashögt så. Alltså. Nu går tiden! Ja, kommer vi upp? Kom vi upp? Snabba då. Skynda. Ja, du väntar du. Det är ju VM för fan. Nej. Okej, vänta. Jag klarar detta, du vet. Jag tror det är din skitstol som gör det här skitjobbigt. Men jag lägger den på rätt ställe ju. Nej, men det går ju inte. Du. Så vi tar bort motorn. Absolut. Ta bort din skitstol. Men motorn ska ju ligga där, ja. Såklart. Det är därför de har lagt den där, ja. Och din skitstol får ligga typ längst fram eller någonting. Ja. Motvikt. Så, typ. För att ligga den framåt så kommer det bli konstigt.
Vi kan väl prata med varandra. Och jag borde nog koppla in främre hjulen bara, va? Ja, exakt. För att förut så drog den ju över bakre hjulen och då välte jag över. Och jag glömde koppla in den. Okej, så. Nu jävlar är vi beredda på detta. Jag tror ändå du behöver ha bakhjulen. Det tror inte jag. Jag tror de kommer ge dig lite... Tror du? Vad säger du nu då, din science-snubbe? Nej, men jag kan inte allt sånt här, men... Fan, jag trodde inte att det här fungerar så här bra på sånt. Jag visste att vi skulle komma i mål hela tiden. Visste du det? Ja, okej. Kolla! Farmor hälsar! Hon sitter i publiken! Ja, nu hoppar vi vidare. Jag vill inte se dig, farmor! Trevlig hon. Vad är det för bana nu då? Vi måste kolla. Det är en brant backe som fan i början och sen är det en brant backe i slutet och så ska vi köra igenom en liten hinderbana. Alltså den där kameran gör mig yr. Den är fan jobbig, den är för snabb den tycker jag. Det skulle vara mycket, mycket långsammare, det hade varit nice. Ja, men vi måste bygga hela bilen från scratch. Den är ju nice. Ja. Jag tycker vi kör att du bygger om och jag bygger om. Du bygger om och jag bygger om. Nej, du bygger om. Jag bygger om och du bygger om. Jag tänker att vi ska ha en lång, lång ram. För nu ska vi upp för konstiga backar. Så jag vill ha en... Vi kör en bara. Vad har vi för motor? Vi har en elmotor. Elmotor, så den är egentligen bara 3. Så jag tänker stå vid judgen här och judge dig. han har skrivit upp grejer. Han har skrivit att du är helt dum i huvudet. Nej, han har inte sett mitt masterpiece än. Han har också skrivit att Toffe är den sämsta av de två. Han skriver hela tiden om det alltså. Han vet ingenting om vad jag kan. Nu skrev han att du borde ensam i ett hus. Det är ju för sig sant. Och han skriver också att du är världens loner på grund av det. Det är ju för sig sant. Han har ju rätt för andra. Varför skulle du tveka vad det första han skrev då? Alltså vilken jävel. Han skrev att du heter Toffe nu. Och det är sant, så att det, resten måste vara sant. Fast det skrev han inte, tror jag. Tror du det? Nej. Ja, det är bara kolla. Ja, jo. Däremot tror jag att han måste ha skrivit att den här snubben vet vad han håller på med. Han har ritat en bild på dig och du ful som fan i hans ritning. Så att det måste betyda att det är så han känner liksom. För du vet ju, alla kan ju rita perfekta bilder av sina känslor right out of the box liksom. Så han ritade en dålig bild och... Nej. Alltså, känner du så här, vi är inte överens. Hur vi än vrider och vänder på det, vi kan inte vara överens. Hur tänkte du med sätet då? För det är ju 4 ibland. Alltså, sätet kan man ju alltid ha, du vet, snett. Ja, det går ju. Vem bryr sig om sneda säten? Jag. Du. Har sett sätet längre fram nu? Nej, för fan. Däremot så ska vi ha lite rolly bars. Kommer inte det bara förstöra oss när vi åker upp för backen att den kommer rulla på dem istället för alla djur? Åh, inte så jävla... Ja, fast... Sätt dit motorn nu så kör vi. Koppla in dem längst fram endast. Nej, allihop. Den här är ju för fan 6-hjulsdriven. Nej, inte allihop, det kan du inte ens. Det är en motor, den klarar bara 5. Crap. Hade du satt på en motor till hade den exploderat. Är alla hjul åt samma håll? Nej. Nej. Klassiker. Och ett nummer, det är så aslåg speed på. Ska du byta? Ja, nu. Okej. Okay. Och den är åt fel håll också. Ja, men goddamn. Den är skelare. Okej, sätt motorn lite högre. Ja, nu då. Kommer du upp? Ja, du, alltså, jag vill se. It's on, du! Kolla, vi skulle inte suttit där bak! Bara för att den sitter där bak så... Ja, den är för tung bak så att den åker... Fast ja, den har ju Sonja. Ja! Åh, du ser! Rollerbar! Ja, I told ya! Hur fan ska jag komma upp? Sätt en toalett på. Du får inte sätta en toalett på nu ens. Nej. Jag åker utan det här då. Crap. Ja,
Om du lyckas nu så måste jag få guldmedalj. Måste du? Ja, en guldmedalj för världens långsammaste bil. Nej, men den är asbra. Den kommer på första branta backen ju. Ja, men den höll på att välta för grund av sådana här guidelines. Nej, det har med föraren att göra. Det förstår du väl? Nej. Jo. Föraren har inget med detta att göra. Jag har inget ansvar alls för den här. Jävla brandbacke här. Den kommer inte komma upp här. Kollar du i den här jävla maskinen eller? Ja, just det. Man kan ju se den. Du kan må illa med att du ser vad man vinner eller inte. Ja. Upp med dig, upp med dig. Ja, nu kör vi det. Vi kör! Upp med dig. Upp med dig, det går! Det går! Det går. Nej, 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 nej. Åh, oh, ja! Fick! Mastermind! Jävlar, vad grymma vi är. Ja, 1-21, det var jätte. Ja, men nu får inte du hänga med till nästa bana bara för att du inte var med. Ja, du kommer inte då. Fan, nej, men kolla ett teleportsystem alltså. Fy fan, jag älskar det. Åh, jävlar, oh, jävlar, nu ser vi ett hopp. Åh, oh, oh, oh. Det jävla hopp. Du, nu börjar det likna någonting nu. Vad har vi för grejer då? Ett säte är det som är. Man kan sitta i den. Styra, brum, brum. Jag tänker så här, en bred bil. Ja, det tänker jag med. Bred och snabb och långsam. Mm. Och smal också. Nej, inte långsam. Vadå långsam? Långsam och smal. Nej, och bred, nej, och snabb. Bred och lång. Och snabb. Och långsam. Och sen lite smal också på mitten. Alltså, vi ska ha den smalaste bilen som har breda hjul. Price tag. Va? Va? What? Nej! Jo, för om hjulen är långt ut, då är hela bilen bred. Fast vi ska ha de smalaste pinnarna. Åh, du tänker smal på midjan. Ja, jo, exakt. Mm. Du får ju tänka på dina kurvor liksom. Ja, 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 absolut, absolut. Stor fram, smal mitten och sen... och en stor bak. Ja, jajamän, jajamän. Ja, men då, överens, överens. Ja, okej, bra. Härligt. Då kör vi. Ska vi köra så här att vi tar hälften var? Ja, du tar dem först. Kör, ja, du kör de sista tre. Okej, kör dem först. Måste vi svänga? Nej, det är bara rakt på. Det är bara rakt på. Det här sitter fel. Ja. Alltså, jag tror den här sitter fel nu ändå. Alltså, jag drar ut 2 åt det hållet. Och du 3 åt det hållet. Den sitter ändå fel. Även ja, det går inte. Kolla här. Åh, jäklar. Vi har vikt på våra däck. Det här kommer bli bra. Kunde vi inte bara haft en hjulen direkt då? Nej, nej, nej. Vi måste ha extra vikt. Och så, ja, du spolar toaletten. Då kör vi. Ja, men... Har du kopplat in allting? Wow, du har inte gjort att jag kan styra! jag släppte den från liften. Den stod på liften ju. Ja, men den åker ju direkt nu. Wow. Och nu. Nej, nej. Nej, var beredd på lift. Ja, jag är beredd. Oh, men den är där nere. Ah, okej. Okay. Ja, men då måste vi ändå klicka på restart. Ja. Så jag kommer klicka och då kommer vi teleporteras hit. Och då är det fort som fan tar den. Okej? Okay? Ta den! nej! Det går inte att hinna det. Ja, det finns ingen reset för banan heller. Så jag måste hoppa ur hela skiten. Gå in i time trials igen och välja banan. Då har vi lärt oss någonting. Vi ska alltid... koppla in motorn först. Man ska alltid lyssna på Marcus. Ja, ja. Nu kör vi. Nu ser jag gå snabbt för fan. Där. Go, go, go. Oh, okay. Då ska jag försöka få den rätt här i början. För nu ser du att det är redan snett. Ja, ja, just det. Du kan inte svänga nu. Eller? Nej, men det här rättar den till sig. Men vi kan inte svänga här eller? Så, kör! Wow, ja! Där har vi den. Det var fan bra ändå. Ja, 7 sekunder. Okej, vi kollar på den här. Först, se vad det är. Vi ska klicka på en knapp så öppnas en gång. Och sen kan vi åka förbi. Men, ja, det kommer ske i nästa avsnitt av Scrap Mechanic. Så i den här alternativa universumet så är vi faktiskt vänner. Och måste jobba tillsammans liksom. Så nu måste vi jobba oss igenom de här 40 challengerna som existerar. Alltså, hur händer det här? Ja, vet du, bara helt plötsligt. Och det var liksom, vi ville bara pengar. Och sen bara liksom, ja, vet du. Så jävla greedy, men vi tycker om varann. Ja, jag vet inte.
i ett annat universum tycker jag om varandra. Ja. Så i alla fall, tack så mycket Toffe för att du var med i den här videon. Ja. Och tack så mycket till alla som har kollat. Tumma gärna upp om ni gillar det. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hallå. Hej då.